Jag ska hem och packa. Dricka en dag glömma. Jag bor i Söden. Jag bor i... Hudda, drick dig full. Vad ser du? Ja. Det kanske kissar på dig. Pappa. Så då. Nu kör vi. Kom på synen du åker hem. Ja. Nu kör vi. Para. Ja. Jag kör det. Försätt då. Hudda med det där. Har du tagit din medicin då? Ja. Vad heter det? Se på mig. Jag vill inte pussa. Vad mer är det då? Jag känner. Måste vi åka här hemma. Jag vill ha dig. Det var en jävla konstig taxi. Varför? Ja. Han pussade. Fy, du är inte av här. Jo. Ta bort din kamera. Nu kör vi. Ja. Vad är det? Inte så där. Ninas fina hjärta. På tröjan. På DV127. Jag ska du äta kolukorv.